Det här året har varit det bästa året i hela mitt liv. I have ever seen. Now we are on our way to the Duomo. To the Duomo. We're in front of the Duomo. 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 Milan vlog del 2. Look what I did. I did some damage, guys. Nu har vi en egen sol för oss själva. Inte behöver bli sol. Ciao bella! Det här är min outfit. Jag tänkte visa lite vad jag har på mig. Nu har jag tänkt visa min midsommar-outfit. Jag tänkte visa min outfit lite snabbt. Okej, jag tänkte visa min outfit lite snabbt. Okej. Är det outfit? Ja, outfit. Föreställa mig på beachen med den här och en orange bikini och bara alltså, är det den mest trovärdiga så... bikini jag har eller? Definitivt inte mat.
tornet. Nej, nej, fel. Andra sidan. Andra sidan. Nej, nej, nej. Du måste vända på kroppen. Där ja. Och sen så håller du handen lite högre upp. Lite högre upp. Lite högre upp. Och nu. Vänta, vänta. Det är klart man ska köpa macarons på Laderie. Men man köper fan inte 24 stycken. Jo! Ja, väldigt vackert. Vad tycker vi om den här utsikten? Jättefint. Så min present till dig att vi ska åka till New York. Jag köpte en massa heliumballonger på Kalaskompaniet. Hej allihopa och välkomna till en London-vlogg. Gammal fröken. Ja. Anna, du är snygg. Snyggast i London. Jag har ju faktiskt fått 30 000 prenumeranter. Och det firar vi inte mindre än att min pappa ska vara med här. Så i den här videon så ska pappa köpa kläder till mig. Jag är ju färgblind. Riktigt. Hon är kassad. Hon är kassad när du lade fram dig. Och du trodde att du var helt stöd. Det stämmer. Alltså det är så skönt här. Alltså det är så varmt. Fan vill du foto? Vad tyckte du om vinet då? Jättegott. Var det gott? Ja, jag tyckte det var gott. Mm, lite rödvin, inte min favorit, men... Muy bueno. Och fixa frissan har du gjort sen sist. Ja, nu ser man ut som 14 igen. No one else than Sara Fawcett! Vad ska vi göra? Käka jävligt mycket. Ja, vi ska käka lunch. Då var vi framme på destinationen, jag vet inte vilken destination, det var väldigt... Sankt Peterskyrka. Var jag från början? Nej. Okej hörni, nu sitter vi på Seychellerna. När vi kom fram så överraskade mina föräldrar mig att vi ska åka helikopter till vår ö.